Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro och Adolfssons kläder och skor. Leo, vi är igång med matchandet. Hur är det att vara igång och spela igen? Skönt, väldigt skönt. Vi besegrade Linköping med 3-0 igår. Dina tankar om matchen så här dagen efter? Ja, men skön match ändå, skönt att komma igång. Bra fart i början var det, så att lite ändå ovant där i första perioden. Men ja, det borde vara första matchen också. Så bra. Vi fick se 3 assist från din klubba också. Hur kändes det för egen del där ute? Det var skönt, som sa innan, ovant i början, så här kom igång. Men sen när jag och Leino och Palme där fick igång spelet, så var det bra direkt. Så det var skönt. Ja, ny kedja direkt med, som du var inne på, Leino och Palme. Hur trivs ni tillsammans där ute på isen? Jag och Bobby har ju känt andra sedan förra året, såklart. Sen vet du, Palme är ju skön spelare. Sköna passningar och allting, så att det kommer bli bra. Jättebra. Nästa vecka åker du iväg med juniorkronor också. Hur ska det bli att dra på sig landslagströjan igen? Det är alltid kul. Allt är nära, såklart. 3 matcher där, så att det ska bli kul också. Känna på den hockeyn också. Ni är 4 stycken från Örebro Hockey som åker iväg. Skönt att ha med lite kompisar hemifrån. Ja, det är verkligen. Man känner ju ändå ganska många där nu. Men det är allt skönt att ha med sig sina kompisar här, ja, härifrån, såklart. Tätt med matchandet här på försäsongen nu. Match imorgon igen mot Brynäs i Tierp. Tankar inför morgondagen? Ja, men Brynäs är alltid svåra. Det är ganska tufft mot dem på, alltså under säsongen då, förra säsongen. Det ska bli kul också att se hur vi spelar dem mot dem i år. Torsdag, träningen är avklarat. Vad gör du i eftermiddag? Idag kommer faktiskt farmor på besök. Så kommer bli kul och träffa henne också. Bjuder du på någon fika eller någonting? Det blir nog fratelli. Blir nog idag. Härligt, Leo. Ha en trevlig eftermiddag och kväll, och kör hårt imorgon. Tack så mycket.